Kära vänner, välkomna till seriepodden nummer 323 som är ett anagram för 323. Ja, jag som välkomnar heter Göran Sem. Jag ska knäppa skjortan så att inte damerna svimmar. Och ja, du har flera. Jag har skjorta under. Ja, då så. Det är okej. Det är lugnt. Bredvid mig har jag den här dreamboaten, Christer Larsson. Och vi ska presentera lite serier alltså, va? Hur mycket har du med dig? Du har med dig tre tidningar. Sex appeal har du med dig. Den kunde jag inte lämna hemma. Men sex punkter på agendan. Ja. Då... Men det är ju för två avsnitt minst. Ja, jag skulle säga att det blir väl två avsnitt den här kvällen. Ja. Då kan vi bara garantera ett avsnitt till inom en vecka. Mm. Vad vill du börja med? Ja, jag vet inte. Jag ska... Då börjar jag med... Nu får du börja. Mm. The Old Geezers. En bok om oss. Dig och dina arbetskamrat. Eller dina kamrater bakom våra serieteckner 2. Eller? Kan vara en tävling för tittarna att skicka in förslag. Ja, det får vara så. Originaltitel Le Vieux Fourneau. Och Fourneau betyder väl egentligen kamin eller någonting. Så Jag vet inte. Det är väl någon något franskt idiomatiskt uttryck för gamla grinvargar. Det handlar om tre män som var väldigt goda vänner redan som barn och som kanske inte umgås lika mycket längre, men som fortfarande är vänner. Och det hela börjar med att en av de tre hämtar upp en annan av de tre, därför att den tredje av de tre har förlorat sin fru som ska kremeras. Och de ska vara där. Och eftersom kompisen har glömt bort. Och dessutom tar evigheter på sig att få på sig någon form av kostym. Så kommer de för sent. Och det blir lite prat om storföretaget i trakten som sparkade frun. För länge sedan och hur Karn fortfarande är bitter och han jobbade där och var fackengagerad, vilket i Frankrike betyder att han ledde de andra när de skrek och sparkade och demonstrerade och kastade saker. De är lite anarkister allihopa. En kvinna från företaget som är där och gör ett pliktskyldigt besök. Wait, Pierre Mayu, I saw your file in the archives. 1954, you sabotaged the packaging chain. Det var inget sabotage, det var en duell. Det gällde hedern. Min kompis spenderade ett år där och de sa åt honom att maskinen kunde göra jobbet bättre än han. Så han utmanade maskinen på en duell och med släggan så ja, maskinen förlorade. Maskinen förlorade. Så kan det vara. With a huge mallet he won by knockout in the first round. Och det tycker de är jätteroligt. Går de ut och tittar på landskapet där det nu står den här jättelika produktionsanläggningen för det här storföretaget och hur det var innan när de var barn och lekte. Minnen i svartvitt, ser jag. Ja. Lite sepiaktigt. Och det visar sig i alla fall att chefen för det här företaget, när han jobbade för dem, har gjort något dumt. Som han får reda på i fruns testamente. Eller ett brev. Något dumt som olagligt, typ.
Nej, något Nej. Dumt som i riktigt furt mot honom. Aha, okay. Och han får reda på det i ett brev som frun har deponerat att öppnas vid hennes död. Så han tar bössan och sticker iväg för att leta upp gubben på hans vilohem som han har pensionerat sig till. Och de andra inser att det här går inte, vi måste följa efter honom. Men vart? Och så kan de inte riktigt följa efter, för han kör så kast, han kör i diket dessutom, den här som ska följa efter. Och de plockar upp den förfördelades gravida barnbarn, därför att hon har en bil, och så kan de turas om och köra, och hon säger, jag är i sjunde månaden. Och if you're not coming, well then neither am I. He can't see for shit in that thing när han kör. Så ja. Fint tecknat. Ja. Roliga bilder. Ja, en duktig tecknare. Ja. Paul Coe. Ja. Och hon säger, old age, a worldwide scourge. Plåga över hela världen. Så lite flashbacks till hans... den, förfördelades, eller änklingens kan jag kalla honom, det är enklare, tid som fackaktiv. Och de är gamla anarkister allihop, och det visar sig att gubben, företagsledaren, han är ju helt senil, minns ingenting från de senaste decennierna, men han minns väl sin lilla fling med den bortgångna. Ja. Och hans privatsköterska kommer och avbryter hämnden, och han inser då till slut enkligen att han är så patetisk, så det här går inte. Och de anländer för sent för att göra någonting, men det spelar ingen roll, för det har löst sig. Och den mest anarkistiska av dem håller på, och han har, han är ledare för ett aktivitetskollektiv bestående av blinda åldringar som dyker upp och stör diverse kapitalistiska evenemang. För ingen kan ju arrestera dem. Nej. Och det tycker han är ett bra sätt att tillbringa sin tid. Så ger han sköterskan lite tips om vad hon kan göra. Man kan stoppa in tändstickor i lås, och ska man ha på superlim så kan de inte öppna på flera timmar på de här juvelerarna. Och så. Och det är den enda smolken i glädjebägaren för mig när jag läser den här. Därför att jag blir så trött på den där sortens anarkister. Folk som leker att de gör något vettigt. Folk som tror att all riktig protest gör de som har makten illa till mods. Och så drar de då slutsatsen att allt som gör makten illa till mods är riktig protest. Men det är ju inte riktigt hur orsakspilen går. Nej. Så de är ju fullständigt ineffektiva att förändra samhället. Det enda de gör är att kosta pengar som kunde läggas på annat. Och B, om de verkligen skulle lyckas, tror de verkligen att det var de som skulle bestämma hur världen skulle se ut? Jag säger nej. Du som är statstjänsteman kanske inte kan uttala dig i frågan, men... Om man ser till att världen, att regeringen, regimen tillsätts av de som är bäst på att slåss. Vem kommer att ta makten? Är det den som har den bästa teoretiska underbyggnaden för sin anarkistiska filosofi? Eller är det möjligen någon som har lite mera krut i nävarna och krut i pistolerna? Nej, precis. De litar lite för mycket. Det finns andra
Holnér som gör det också på någon sorts reboot sådär. Det ska inträda någon naturtillstånd där. Men det gör det ju inte, utan det är ju den starkes rätt helt enkelt. Ja, vilket man kan argumentera för att det är naturtillståndet. Ja, men Hobbes gjorde det till exempel. Men inte De idealiserar ju naturtillståndet, lite rousseauanskt sådär, att ja, alla måste samarbeta och ingen kan ha mer än någon annan. Precis, men det är lite som nyliberaler också som tror att om man tar bort all statskontroll nu så blir marknaden rättvis. Exakt. Men det blir den ju inte. Marknaden blir rättvis. Nu kommer att fortsätta vara gynnade. Marknaden blir rättvisare om man går in och styr den. Så det är liksom, var går... hur stort utslag ska ratten få ha? Exakt. Och nyliberalisterna och anarkisterna har ju det gemensamt. Alltså det höger och vänster anarkister är... De möts helt enkelt. Ja, det är hästskon. Ja, precis. Mm. Och vissa av dem är provåld och vissa är bara pro-teoretiskt. Ja, sen finns det de som är anti-allt. Ja. Ja. I vilket fall? Gubben tror att den gravida sondottern, tror jag. Varför kan inte alla språk ha som svenskan och säga... Som är så logiskt och bra. Ja. Son, dotter, son, dotter. Ja. Som en ordning på det där. Ja. Mm. Och, så hon är väldigt fint tecknad i sin graviditet, tycker jag. Mm. Eller hur? Ja. Hon får hans kod till Bahamas kontot han har gömt undan för släkten. Fantron är Lucette, hans gamla kärlek. Och hon, som då är lite anarkistisk själv, fundera på, vad ska jag göra med 100 miljoner euro? Ja. Visas att hon ger det till Pierrot, den här mest anarkistiska av dem som bor i ett kollektiv på en fin adress i Paris. Ja. Ett Paris där the idea of the young estate is to take in young penniless activists and give them the means and the proper environment to fuck with the establishment. Ja, eller så kunde man ju gjort det till en skola eller ett barndaghem för fattiga så att de hade råd att jobba. Mm. Ja. Men jag ska inte gå in mer på det. Oavsett vilket. Som symbolhandling hade det varit mindre kraftfullt, tror jag. Mindre kraftfullt, ideologiskt, men betydligt mer kraftfullt rent praktiskt. I alla fall, hon skickar de här en rundsumma, inte allt, kanske 200 000 euro eller någonting, till Pierrot, superanarkisten, och undertecknar med, ja, vad ska jag underteckna med? Hon så slår en kvinnlig pirat, Anne Bonny. Och här är hans gamle vän, som gjorde att de kom för sent i förra albumet. Han ska hälsa på Pierrot för han har inte hört av honom på ett tag. Han är på väg att begå självmord. Därför att Anne Bonny var kodnamnet för hans livs kärlek på 50-talet när de var unga och hetblodade och gjorde diverse anarkistiska saker. Och han trodde hon var död. Visar sig att hon lever och har liksom undvikit honom i 60 år och han... Oh my... Ja. Så det var... Det var inte så bra, tycker hon. Och så måste hon lösa det på något vis. Får titta lite? Ja, samtidigt som han och hans vänner försöker hitta den riktiga Anne Bonny. Och han, Pierrot, överfaller karn som snodde henne från honom när de var unga. Mm. Därför att han får slå ur honom var hon finns. Det är väldigt fina bilder. Ja, utsökt färglagda. Ja. Det är inte den här jätterena franska stilen, men det är inte. Det liknar lite Sorn och Dinna, tycker jag. Mm.
Fast det är lite renare än så. Ja, och jag tänkte faktiskt när du i början här. Ja. Så tänkte jag på den här som vi recenserade för några veckor sedan. Black Knight? Nej. Green Lantern? Nej. Captain Marvel? Jag fortsätter, jag är hjälpsam. Mm. Från albumförlaget. Ja, just det, Tanana River. Just det, precis. Exakt. Det är... handlingen är lite grann det åt det hållet. Det finns beröringspunkter, eller hur? Ja. Men jag ser när jag tittar närmare på teckningarna att teckningarna är inte riktigt lika. Det ser ut som en korsning mellan fransk stil och Jeff Darrow, faktiskt. Check. Jag skulle säga att jag föredrar Tanana River därför att där blandas det inte in de här ideologiska villfarelserna. Så jag har betydligt lättare att känna sympati för någon som vill vara mer anarkistisk i sitt liv som person istället för att tro att det är sättet man rättar upp en värld på. Hur många miljarder är vi nu? 10? 9? Oj, 10 va? Något sånt. Ja, jag har säkert fel. Mm. Ja. Så, men det är historierna jag säger bra, så för den som är mindre känslig liberal än jag så kan jag nog rekommendera den. Göran Sem, den känsliga liberalen. Vem tror du gav den känsliga liberalismen ett ansikte om inte jag? Ja. Se, var det någonting mer jag tänkte på? Det var det, men vi skippar det. Fint tecknade i alla fall. Mm. Ska vi gå vidare? Jag ska tillägga. Finns, med podden. Det är två album i den här. Det finns en volym 2 från Ablaze Publishing som också innehåller två album. Totalt kom det ut, tror jag, 6 eller 8 stycken. Med de här figurerna? Alltså. Ja. Roliga figurer att bygga en så lång historia kring. Mm. Och så kom det, och de första 4 albumen koncentrerade sig på en i taget. Mm. Sen kom den offshoot som jag tror riktades mer till en yngre läsekrets. Okay. Förstår att det har blivit film också? Ja, det var det jag tänkte säga. Det har gjorts fransk film. Jag tror den kom 2 stycken. Mm-hmm. Jag tittade på en trailer på YouTube. Ja. Det såg roligt ut. De pratade för snabbt för att jag skulle hinna med. Och jag hade inte tid att liksom köra textning. Och... Men, värd att titta på. För det är lite så här fransk rapkomedi över det med sura äldre män. Ja. Så det var lite roligt att se. Den skulle jag gärna se med svenska undertexter. Ja. Av Wilfried Lupano och Paul Coy, och jag vet inte vad de har gjort mera. Nej. Så kan det vara. Mm. I'm done. Då ska jag prata om 2 andra som vi vet vad de har gjort mer. Det är Albert Uderzo och René Goscinny. Asterix i Belgien har kommit ut igen på svenska i ny utgåva. Ja, men du vet vad jag sa. Vad sa du? Shrinkflation. Det är... Ja, precis. De är lite mindre. De precis. Nya albumen är mindre i formatet. En millimeter säkert. Jag kan berätta, sen du sa det så tittade jag lite på nyutgivningarna och de är inte lika stora allihop heller. Så ett par av dem, det är ju ren anarki det här, förstår du. Alltså, förstår de inte hur vissa samlare kommer att reagera på att ha det i hyllan? De måste hänga ett förhänge. Jag har redan nu reagerat offentligt på detta. Att när man ställer ryggarna bredvid varandra, inte bara ska det här röda Asterix vara på samma höjd, men den här grejen ska vara på samma höjd. Alltså, de ska ta slut på samma höjd. Och det gör de inte. De gör ju inte det. Vet du. Har det hängt för ett litet förhänge så att du ska slippa se? Jag är inte nöjd i alla fall. Skandal. Skandal? Mm. Det här är sista boken som Goscinny skrev, och sen så skrev Uderzo Asterix på egen hand en liten stund, och sen så fick han medhjälpare, och sen så nu så är det helt andra personer som gör det, för både Uderzo och Goscinny är nu döda. Jag hade aldrig läst den här förut faktiskt. Oho! Det här var den enda Goscinny Asterix jag inte hade läst. Jag vet inte hur det kom sig att det blev så.
Den kom ut på franska 1979 och på svenska några år därefter, antar jag. Senast året efter, hoppas Ja, jag. nej, men det gick nog rätt fort. Vi kan se om det står något här. Nej, det gör inte. En skandal till. Ja, och så kom den ut 2024 då, igen på svenska från Egmont. Jag tycker som så att den sista riktigt bra Asterix-boken som Goscinny skrev, det var Spåmannen. Den tycker jag är riktigt bra. Sen så gick det lite ut för, tyckte jag. Jag håller med. Och Asterix i Belgien är inte så himla bra, Nej. tycker inte jag. Är man inte belgare så slår den inte. Nej, den gör inte det. Intrigen är rätt enkel. Det är att det kommer romare till Gallien och de är så glada att vara där för att de har nyss varit i Belgien, och i Belgien är det så hårt. Och Julius Caesar har tydligen sagt att belgarna är världens tappraste folk. Och Ett det sånt här, svin. ja, det här gör ju Majestix så kränkt att han ska ge sig av till Belgien för att ta reda Kränkt på om det här äldre stämmer. man. Ja, verkligen. Alltså, Vit till och med. lite realism om jag får be. Ja, Sånt händer ju exakt. inte. Kom igen. Nej, exakt. Han får med sig till slut Asterix och Obelix. Inte för att de håller med honom egentligen, utan för att de vet att han inte klarar sig på egen hand. Ja. De beger sig till Belgien, träffar belgare. Och det är en hel del humor där. Sen träffar de romare också och de bestämmer sig för att de ska ha en tävling där Julius Caesar ska avgöra vilken som är tapprast. Det är inte han så pigg på. Nej. Så att det blir andra konflikter istället. Det är lite roliga skämt. DuPontarna får vara med här på scen 32. Det var faktiskt roligt. Eller 31 med. Det är skojigt. Och så är det textat med Tintin, stil. ja, precis, vi kan visa så det syns ordentligt som Tintin ska vara textad. Och de umgås med varandra på det sätt som de ska umgås. På sidan 32 börjar det regna och det gör det i en sida sen. De säger att det var här Goscinny dog. Regnet har inget med handlingen att göra. Det tar slut en sida senare. Men det är rätt grå himmel resten av albumet. Men det är sånt kan ju. Ja. Ja, Piraterna har en liten biroll. Piraterna tycker jag chanserade med tiden för att de liksom tvingades in i storyn. Ja. Med cameos i Ja. vartenda album. Här, det de gör som är lite roligt, det är att de introducerar rätten musslor och pommes frites. Aha. Det kan vara lite skoj. Är det en belgisk nationalrätt eller vad? Tydligen är det en belgisk rätt. Jag har ingen aning. Check. De pratar om pommes frites tidigare också. Ytterligare så här roligt, liksom anakronistiskt skämt. Så ja, jag vet inte. Alltså, den är jättefint tecknad såklart. Såklart. Den är rolig emellanåt också såklart. Bra figurer. Men man hade ju kunnat önska att Goscinny skulle gå ut. Alltså, With a bang ja, and precis. not a whimper. Ja, och det är lite av en whimper är det ju. Alltså. Men Uderzos teckningar, särskilt tycker jag när han får teckna Caesar, är ju så himla snygga. Den där silhuettbilden när han går Ja. ut är Och fantastisk. även den här med förkortningar, alltså Det här Jack Kirby-förkortningar. kroppsspråket som han är så briljant Ja. på. Så det är ju. Men det är mera ögonblicken i den här som är rolig än själva, ja, den större historien. Så nej, inte något vidare. Och sen efter den här så kom, ser jag Baksidan. på listan på baksidan, Det stora bygrälet. Och det var ju början också på en ytterligare nedgång faktiskt, skulle jag säga. Jag minns inte det stora bygrälet som så dålig faktiskt. Det Men det är ju är den. också väldigt relativt när vi pratar om Asterix. Ja. För jag blev besviken på belgarna, men jag blev inte besviken på bygrälet.
Men sen hade jag inte råd att köpa den här när det kom besök från yttre rymden. Och det var väl lika bra, får man Vilken säga. Var det då? Kommer du ihåg vad den hette? Den har inte jag läst överhuvudtaget. Nej. Nej, inte jag heller. Ingen aning. Så att det är jättemånga av de här som kom efter Belgien och Bygrellet som jag inte har läst. Några har jag läst. Och några av de här senaste jag tyckte var riktigt bra. De allra senaste. Jag har inte läst Den vita irisen som kom nu nyligen. Har du inte? Nej. Du kan få låna mitt ex. Jag har läst... Du som är lite för fattig får köpa. Ja, men jag lånar gärna och läser och pratar om i podden. Gripen och Vercingetoriks dotter har jag läst. De tyckte jag var jättebra. Båda två. Jag tyckte de var ganska bra. Jag föredrog dottern därför att Gripen tyckte jag att det jobbades för hårt med att göra vitsar på svenska. Även jag föredrog dottern. Men Gripen hade några oerhört fina bilder. Ja. I vinterlandskapet där. Ja. Jag är fortfarande inte nöjd med den här textningen som tydligen det franska förlaget tycker att man ska använda. Är det de som har... Jag tror de detaljstyr ganska hårt. Ja. För det är ju en stor... en ytterst värdefull ägodel de har. Ja, berätta för mig vad som inte är bra. Det är en död stil. Jag har följande åsikt. Ja. Jag tycker det funkar bra när de skriker och pratar. Precis vad jag var på väg att säga. Det funkar riktigt bra när de pratar. Exakt. Men det är typsnittet. Ja. Som de här typsnitten som ska se handtextade ut, de ser ju sällan jättebra ut. Alltså, men det där ser ovanligt mekaniskt ut, tycker jag. Det gör. Det är väldigt lättläst, det kan man ju säga för det. Jag tycker inte det. Du tycker det? Jag tycker det blir kompakt. Ja, ja. Det minns jag senaste. Där reagerade jag på det. De kanske har ökat avståndet en liten gnutta eller någonting sånt. Jag är inte säker. Men nu. Ja. Men, I övrigt tycker jag textningen är kompetent. Ja. Däremot så händer ju grejer man inte gillar, som den här fina målningen som de har stoppat in här. Mm-hmm. Där det är en textad banderoll ovanför. Där texten ser alldeles för svart ut och man ser att den är maskingjord. Ja, den skulle ha böjts lite för den är på ett baner. De skulle ha gjort mycket mer än som de inte har gjort. Och de skulle ha haft en mindre död font. Just det. För det är ju grejen med skriktexten. Ja. Där är det levande. Där funkar jag, precis. Ja. Funkar jag. Jag håller med. Alltså Asterix Belgien. Inte så himla bra. Nej. Tyvärr. Men det är fortfarande Gosny och Idris så att det är ju... Ja. Det är bättre än mycket. Men... jag tänker som så att om du kör tre idag och jag två så jag kan vi ihop ett avsnitt. Ja. Så du kan väl köra en till? Ska köra en till då? Ja, du som har tagit studenten. Ja, men då gör det. Men då går jag vidare till en annan albumserie. Oj. Till den här, Adele. Av Tardy. Adels extraordinära äventyr. Exakt, va? Och det är första albumet i en serie av fem som kommer att komma ut från Kobolt. Jag har inte läst Adele som barn. Så att Adele är fortfarande relativt ny för mig. Jag har läst i kapp lite och jag har sett filmen hon gjorde. Var den sevärd? Den var ju lite rolig sådär. Men jag tror det hade varit bättre om du hade sett The Old Geezers-filmen istället. Ja, det tror jag också. Alltså Adele-filmen, den var bra, men den var lite så här aningslös som vissa serie adaptiseringar blir. Den var bra, tyckte jag nog på det hela, men inte jättebra. Det här är ju en sån här legendarisk äventyrsserie som har varit otroligt inflytelserik i Sverige. Jag har sett att den har haft inflytande på Ola Skogäng till exempel, Theos
okulta kuriositeter. Till exempel. Skulle jag tro. Ursäkta att jag lägger Theo mig Theo kan skriva in, och, eller vad säger jag, Ola kan skriva in och klaga om det inte. Ja, Theo det kan, om Theo skriver in så kan han få besöka till och med. Om Theo skriver in, då kommer jag att börja säga ja direkt. Fast jag vet inte om soffan håller för att göra. Theo är stor. Har du sett baksidesbilden? Tycker jag att hon ser lite nordafrikansk ut, ärligt talat. Ja, kanske. Inte omöjligt. Men det är väl inte tanken, utan hon är väl pur fransk. Ja, något annat pratas i alla fall inte om i det här albumet. Nej. Men som sagt, det vet ju inte jag. Det här är då albumet med pterodaktylen som kläcks på ett museum och flyger ut och ställer till med ofog. Och som också har ett telepatiskt band med en professor i en annan stad. I Lyon. Adele, och mördar, säger mördar folk, vet du. Adele dyker upp som kidnapperska i den här berättelsen. Okej. Okay. Hon har kidnappat en kvinna. Och hon har två medhjälpare. Albert och Joseph, som senare förråder henne. Det är en rätt så här, ska man säga, liksom whimsical story. Har du läst de här? Kan du de här? Det är ett tag sedan. Ja. Jag minns dem som, när jag läste dem som, ja, i slyngelåldern, ja, så tyckte jag nog att det var lite tramsigt. Lite tramsigt blir det faktiskt. Och lite whimsical på ett sätt som inte har någon styrsel. Ja, jag tänkte säga någon grund riktigt. Ja, men Neil Gaiman kan ibland skriva whimsical på ett sätt som funkar. Ja. Eller Dorothy Sayers. Mm, den har jag inte läst. Men grejen här är att det känns som att de, ja, vi börjar väl skriva eller rita någonting och ja, hon får vara en kidnapperska och sen, ja, vad ska vi göra med det då? Poff! Lite improviserat känns det helt enkelt. Mm. Du har helt rätt. Plus att jag inte gillade hans teckningsstil, och det gör jag fortfarande inte, medger jag. Den är lite för ful för min smak. Jag tänkte prata om hans teckningsstil. Jag är kluven. Jag kan gilla det och jag kan ogilla det nästan samtidigt. Han jobbar ju jättemycket som här med fotoförlager. Är det där fotoförlager? Ja. Okej. Okay. Det slår jag vad då. Faktiskt. Jag tror dig. Den där känns ännu mer fotoförlaga. Precis. Och han gör det rakt igenom den här. Men det boken blir ju snyggt. Alltså det, han gör det väldigt snyggt. Det funkar tack vare, skulle jag säga. Det är hans, det är två saker jag stör mig på. Mm. Det ena är tuschningen som jag tycker inte är elegant. Nej. Det andra är att kroppsspråket är så stelt. Stelt, ja. Mm, väldigt stelt. Men för byggnader så funkar den här ojämna tuschningen jättebra, därför att den ger lite liv åt bilden. Ja. Tuschningen gör det ju möjligt för dem att placera in figurer i de här fotorealistiska bilderna. Mm. För då är linjen samma i personteckningarna som eller figurteckningarna som i miljöteckningarna. Men jag kan säga att senare så värmde jag upp lite, för de senare albumen vill jag minnas som lite mer genomtänkta, om en fortfarande med lite lite ironisk touch på storiesen. Mm. Ja, alltså jag gillar det här, men jag kan också tappa tålamodet lite mer faktiskt. Ja. Det är saker som han slänger ut som man känner kanske skulle leda någonstans. Det är inte uppenbart att de gör det. Det kommer att fyra band till. Ja. Men ja. Det är liksom en ett förakt för berättelsestrukturen. Och när jag säger förakt så menar jag inte liksom utan just det här att
det där, det kan man ta eller strunta i som man vill. Och ibland funkar det och ibland funkar det inte. Och jag tycker inte det funkar i det första albumet, men som sagt, jag tycker det funkar bättre i de senare. Sen ska jag notera en sak om översättningen, men du får ta det där först. Notera om översättningen för dig. Jag såg att någon utropade Bonsong! Det såg inte jag. 84, 99 där. Mm. Och Bonsong, gott blod eller stora blod. Det är en väldigt vanlig fransk icke-svordomssvordom som till exempel Greg har jag för mig använder den ganska ofta i Bernard Prince. Ja, ja. Men Bernard Prince. Jag är med. Undrar om han är släkt med tomtens ren. Prancer. Ja. I alla fall. Och jag översätter dem väl, och andra har översatt dem med för helsike eller för tusan eller tusan också. Aha. Och jag vet inte om det ligger så bra i munnen egentligen, men jag tycker nog att det är bättre än att köra det franska uttrycket rakt av. Det kanske finns en fotnot tidigare där man förklarar det. Mm. Nej, han, jag tror inte. Men som sagt, engelska svordomar tycker jag att man kan strunta i att översätta. De franska, om det inte är merde, för det kan alla. Men jag tycker väl att om man översätter ska man översätta svordomarna också. Ja. Bara rakt upp och ner. Jag är beredd att släppa vissa som funkar på svenska för att ge det en touch av, låt oss kalla det en nypa fransk luft, för att citera en romantitel från 60-talet. Eller lite engelsk känsla. Alltså det är inte stokigt så, men funkar det då? Gör det, funkar det? Jag vet inte. Ger det en fransk touch? Jag tycker det. Om någon säger merde, ja, då vet man. Den killen är fransman. Och dessutom har han ju basker och en baguette i handen. Så ja, det är fransman, så det stänker om det. Men det känns inte som någon som pratar franska bland icke-fransmän när man gör så. Jag frågar. Jag tycker att utrop, mm, de kan vara på ett annat språk. Mm. Därför att det är lite separat från konversationer. Men det är bara det är min smarta åsikt. Ja. Andra kanske tycker annorlunda. Översättningen här, jag tycker den är bra. Textningen är också relativt bra. Här har vi ett maskinstypsnitt som funkar lite bättre än det i Asterix. Det där ser riktigt... Det ser väldigt handskrivet ut. Och jag undrar om det kan vara Tardis eget. Jag tror att det är det. Men däremot så emellanåt så har man tryckt ihop texten. Det här har vi pratat om förr. Nu har vi pratat om med... Just det, här ser... Jag pratar om Babylon, texten ibland, vissa pratbubblor blir väldigt liten och ibland större. Det kan ju inte hjälpas ibland, men ibland kanske man skulle kunna stryka någon kort del av meningen. Och framförallt här så skulle jag säga att man har ett radavstånd som man kanske kunde ha jobbat lite mer. Därför att med det konstanta radavståndet så ser det väldigt maskintextat ut. Det gör det. Och i serier så använder man ju det här som ett knep för. Stora bokstäver betyder att man talar högre, små bokstäver betyder att man viskar eller långt bort. Mm. Och då blir det där knepigt för mig när rutor eller pratbubblor nästan bredvid varandra, som här. Exempel. Där de sitter bredvid varandra och pratar och då rimligen pratar i samma samtalston. Som vi gör. Ja. Vi hörs ju lika bra. Göran skriker lite. Men du ser. Ja. Där ser det ut som att den här herren är väldigt försynt och hon pratar med en starkare röst. Dessutom är hennes
font lite större än de andra på samma sida. Så ja. De verkar ha gjort den större för att fylla ut rutan. Och det är absolut vad de har gjort. Det är det de har gjort. Det, där säger jag nej. Därför att det är okej om man är tvungen, tycker jag, för att få med det som behövs, att ta lite mindre typsnitt. Men att öka det för att fylla ut pratbubblan, där säger jag nej! Nej, det blir tokigt. Det blir väldigt tokigt. Och dessutom, om man gör så här nödlösningar och krymper det lite för att få plats med pratbubblan. För det, jag håller med om det. Det kan vara okej. Okay. Mm. Men sen har de här med stora bokstäver i för att fylla ut. Då blir det obalans. Och det blir svårt att läsa figurerna då, faktiskt, efter ett tag. Ja. Det är inte riktigt, men nästan lika illa som att ha olika storlek på olika höjd på albumen. Ja, det är ju inte lika illa. Så. Det syns ju inte när boken är stängd. Nej. Men. Ja. Det finns ju andra trick man kan göra också. Man kan minska typsnittet lite grann. Minska bredden på bokstäverna och avstånden emellan. Precis. Alltså, och så kan man minska radavståndet lite specifikt. Ja. Exakt. Och, alltså, det finns ju många knep man kan göra med. Mm. Men inte med både, öka storleken för att fylla ut. Vi säger nej. Både typsnittet och alltså skära ner texten kan man göra på olika vis som inte påverkar flytet också. Mm. Så det. Mm. Tänkte jag på bara. Ja. I övrigt, väldigt fin samling med bra material före och sådär, som alltid i koboltsamlingar. Ja. Och tydligen har Tardy ledsna på Adele, så det blir inga fler Adele-serier. Så att den här fem-volyms samlingen som kommer ut på svenska, det är vad den blir komplett helt enkelt. Yes! Yes! Kompletisten i oss jublar. Hon dör ju i nästa. I nummer 3. Oj, sorry, det är högt. Spoiler. Har ni inte sett filmen så kan ni titta på den också. Mm. Jag ska prata om lite facklitteratur här, va? Mm. Alter ego. Och det borde jag ju ha pratat om tidigare, det här numret om Jill Kane. Innan Roy Thomas gick och gjorde bort sig fullständigt genom att kräva skapardel i Wolverine-figuren. Hela internet bubblar av upprördhet. Han sa att han skapat dig också. Jag vet inte hur du förhåller dig till det. Får fråga mamma. Det är en artikel om Jill Kane av någon historiskt intresserad person. Author and publisher of Hermes Press. Aha. Som jag har för mig har gett ut Jill Kanes och Ron Goulart's Space Opera. Nej. Det kanske inte var dem, utan det de gav ut var Jill Kane, The Art of Comics. Mm-hmm. Hermes har givit ut ganska mycket. Ja, men jag funderar vem som gav ut den här utgåvan jag köpte för en 10 år sedan. Men det spelar inte så roll. Så finns det en Jill Kane-checklista. Liksom sånt som måste läsas. Som man inte. Jag gillar faktiskt hans Hulk. Ja, det är. Jag tror de säger det här att hans första Hulk-historia var över Jack Kirby's layouts och tuschad av Mike Esposito. Så den första bilden här är faktiskt Jill Kane. Ja. Men det är ju den andra som man ser att det är Jill Kane. Ja. Och han har tuschat själv också, vilket han föredrog att göra, visade sen i en senare intervju. Men först har vi en serieteoretisk artikel av Jill Kane om vad som är bra och vad som är dåligt. Det var intressant att han föredrar att tuscha själv, för han är ju en sån här tecknare vars teckningar ser väldigt
olika ut beroende på vem som tuschar honom. Ja. Jag föredrar faktiskt honom när han inte tuschar sig själv. Jag tycker John Romita till exempel en utmärkt tuschare för Jill Kane. Jag tyckte Frank Giacoya var... Han är också jättebra, absolut. Mm. Och det är det enda Frank Giacoya-tuschning som jag gillar. Men han lämnar kvar väldigt mycket. Ja. Sen tycker jag att Murphy Anderson absolut gjorde snygga... Det, själva stilen förändrades ju av hans tuschning. Men han tog inte koll på liksom strukturen. Jill Kane nämner hur hemskt det var att bli tuschad av olika typer på DC. Ja. Han hatade att bli tuschad av Joe Giella. Mm. Och vad heter han nu igen? Som alla hatar. Vince Coletta. Vince Coletta. Mm. Och jag tror det kan ha varit Bernie Sachs. Mm-hmm. Därför att det var tre tuschare som bara gjorde det för pengarna. Ja. Och som hade licens från editorial att ja, du kan ta bort sånt som inte behövs. Ja, ja, ja. Det kan du skippa. Ja. Och det kändes inte bra för Jill Kane. Det var inte kul. Nej. Och han var inte nöjd med redaktörerna heller som höll på och styrde och ställde, och vissa var riktiga svin. Robert Kaniger var jätteotrevlig och körde över folk. Ja. Så han sluggar mot diverse. Ja. Däremot tas inte upp att han fick sluta göra omslag åt Marvel för att Archie Goodwin kom på honom med att smuggla ut andras originalteckningar, originalsidor från reprorummet. Det är ju inte så bra. Det är ju inte så bra alls. Det är typ som stöld liksom. Det är ju faktiskt det. Jag har inte tagit upp det förut därför att jag har bara Archie Goodwins ord på det. Men det är ändå Archie Goodwin som säger det. Jag tror inte att han är riktigt lögnare av sig. Nej, inte om sånt skulle jag tro. Nej. Han gillade att bli tuschad av Wally Wood. Ja, vilket han blev kan för... Kan man ju förstå. kan ha varit Thunder Agents och en del... krigsserier och annat på DC. Men John Severin fick så mycket skit av Kaniger så att han jobbade nästan inte åt DC. Så. Och Wally Wood hade det inte heller så roligt under honom. Nej. Och det här är ändå Wood när han fortfarande var bra. Det här är ju en snygg krigsseriesida. Och Severin, alltså... Han var ju bra tills han dog. Det, man kan ju tycka att ja, den här stilen gillar jag inte. Men nej, man kan liksom inte förnedra honom och säga att du är ingen riktig tecknare. Hantverket går inte att klaga på det. Nej. Det är en jätteintressant intervju överhuvudtaget. Ja, ja. Han, Kane älskade att han fick göra omslag åt Marvel. Ja. Därför att då fick han själv bestämma det mesta. Okej. Mm. Otroligt fina omslag han har gjort. Ja, fantastiska. Jättefina. Och det tas också upp när han gick på... när han skapade sina egna utgåvor Black Mark och His Name is Savage, eftersom han tyckte att mainstream-serier inte levde upp till sin potential. Och det är ju tragiskt att inte de kom längre. Mm. Så han var inte så förtjust att tuschas av Ernie Chan heller, och det kan jag ju förstå, därför att Chan... Ja. Han tar ju över han fruktansvärt. Han gör till sitt eget. Alltså. Ja. Men overall, men det är ju också, superintressant. Alltså där,
Där ser man ju vissa, jag tror till exempel Sabu Sima. Ja. Tyckte det var roligt att bli tursöverkänd. Han gjorde ju jättebra grejer för känd. Mm. Och lät honom ta över liksom. Mm. Alltså, Buscema är ju lite annan grej. Han var ju berättare snarare än finlirare. Ja, absolut. Åtminstone innan Sienkiewicz inspirerade honom. Ja, precis. Så då var det väl skönt att jag kan ge honom så här mycket och jag vet att han gör någonting av det. Och det kommer att se snyggt ut. Ja. Ja. Mm. Och Chan och de andra filippinska turserna, de vill ju ha så mycket som möjligt att göra som kunde dra in pengar. Mm. Mm. Och jag tror de hade ganska låg page rate också. Ja, jag skulle tro det. Så det var extra viktigt för dem att göra mycket. Ja. Och då var det jättebra om man slapp liksom göra research och hålla på. Tvungen att jobba så mycket som behövde två namn. Mm. Men i alla fall, sen är det lite mer där det är mer fandom-historia och John Broome som skrev en hel del åt DC. Ja. Skrev något som en bok som inte var riktigt en självbiografi utan mera lite diverse nedkastade observationer. Så känns inte så jätteintressant, men som jag förstår varför det här som egentligen är ett fanzin, det är ju vad det är. Ja. Så det är klart att de, det här har aldrig publicerats och det är från hans penna, det kör vi. Ja. Mm. Tomorrows utgivning det här också. Ja. Det är ju jättebra. Mm. Jag vet inte vad man ska kalla det. Det är inte särskilt teoretiska grejer utan det är historiska, seriehistoriska. Precis. Ja. Fast som sagt, Jill Kane har ju en egen lite halvteoretisk artikel som återpubliceras här. Jag ska säga också att jag kan inte rekommendera Alter Ego längre efter att Roy Thomas har betett sig som han har gjort. Men jag ska säga att det här är väldigt intressant för den som gillar Jill Kane. Ja. Ska jag ta en till då? Du tar en till då så tar vi paus sen. Då tar jag den här, vet du. Fantomen i Uppsala, återutgiven för att sammanfalla med Uppsala Comics. Mm-hmm. Och Uppsala Comics nämns lite här, det är ju väldigt roligt. Ja, det är ju Andreas Eriksson, känd fandom profil. Exakt. Som är redaktör. För Fantomen, precis. Så han var ju också på Uppsala Comics och pratade lite grann. Ja. I det här numret så återtrycker man alltså avsnitt som heter Demonens avbild från 1995. Mm. Där Fantomen, två olika Fantomen till och med, är på Carolina Rediviva i Uppsala. Och man får lite tjusiga Uppsala-bilder. Apropå det här med att jobba med fotoförlager så ser man det ganska tydligt här att tecknaren Heiner Bade. Mm. Bade, jag vet inte hur vi ska uttala det. Vi säger Bade, det har jag sagt i hela livet. Det finns ingen anledning. Då finns det ingen anledning att byta nu, nej. Nej, nej, exakt. Man är alltid för gammal för att läsa någon utbruk, alltså. Mm-hmm. Att han har jobbat väl mycket med fotoförlag här. Precis, Old Geezers. På Carolina till exempel. Men det är rätt fint gjort, tycker jag. Mm. Det är inte dåligt gjort alls. Omslaget är väldigt snyggt också. Ja, Henrik Sahlström. Förstås. Och det är ett mycket mer avancerat jobb med. Ja, det är ju en målning. Ja, precis. Han har jobbat med också vad han vet. Verkligen. Ja. Och det är domkyrkan för er som inte har det här framför ögonen. Precis, ni som inte kan titta på oss, era stackare. Ni som är för fina för YouTube. Ja. Det är skrivet av Tony DePaul och tecknat av Heiner Bade. Och historien handlar om ett föremål, en statyett. Som Fantomen har, nu ska vi se, 1932 tagit från Carolina Rediviva för att det är farligt och begravt i djungeln. Det är alltså hans fel att man måste gå igenom de här larmbågarna på Carolina och bara får ha med genomskinliga plastpåsar. Ja, Carolina är larmat sedan 1933. På det viset. Det är helt riktigt.
Nu visar det sig att någon annan person här... Den vandaliserande vålnaden. Ja, exakt. Fått lära sig, fått veta om den här stateten. Gräver upp den och tar den tillbaka till Uppsala. Vilket släpper loss en ondande. Och som först besitter ett vansinnigt ont vildsvin som är ganska häftigt tecknat. Vårt svin, va? Eller är det i Afrika eller är det i Sverige? Det är ju i Afrika. Så då är det nog ett vårtsvin. Vårtsvin ser ganska Pumba. Mycket, ja, det ser ganska mycket ut som ett vildsvin tycker jag. Det tror jag har med... tecknarens zoologiska... Jag tror inte att vildsvin finns i Afrika. Nej, du kan nog ha rätt, det är nog vårtsvin. Men jag vet faktiskt inte. Mm. Det är... Möjligen i Nordafrika. Ja. Eller i Sydafrika på något zoo. Vi skickar ut det här till tittarna. Berätta för oss om det finns vildsvin. Alla tittare i Sydafrika. Finns det vildsvin som inte är vårtsvin i Afrika? Specifikt där fantomen bor i Afrika. Mm. Är det på öst- eller västkusten? Det är inte lätt att veta. Eller hur? Det är ju inte det. Så det kan vara Pumba. Vi har också hans kompis här. Pumbas kompis, vad heter han? Timon. Timon, så heter han. Fast jag tycker det ser ut lite grann som murveldjur. Jag tycker också de ser ut som murveldjur. Men jag är lite generös. Alltså, Pumba ser ut som ett vildsvin och de här ser ut som murveldjur. Så, ja. Vad vet vi? Till slut i alla fall så jagar fantomen rätt på den här filuren som är tillbaka i Uppsala med statyetten. Och där dör han. Inte fantomen utan professorn eller vad han heter. Professor heter han. Och så har vi ytterligare en bild på Carolina Rediviva. Jag tycker kanske inte att det här är fantomens bästa äventyr. Nej. Jag tycker till exempel att fantomet äventyret som följer upp det här som är ett äventyr publicerat i svartvitt. Tecknat av José Martía Ortiz Tafalla kanske. Mm. Är bättre. Följer upp eller följer? Vad sa jag? Följer upp. Jag följer menar jag. Såklart. Ja, okej. Okay. Det är bättre. Det är ett äventyr på Grenada som handlar om slavhandel. Ja. Och som är rätt spännande. Jag kan meddela att vildsvinets utbredning går i ett brett bälte från Spanien och Irland ända till Korea är det väl där uppe va? Mm, ja. Där, ja, precis. Och Japan. Ja. Och även en strimma i nordligaste Nordafrika samt ner längs Nilen. Ja. Så om vi antar att fantomen var ut med Nilen i det här äventyret. Det finns ju ingen anledning att anta. Nej, det gör inte. Ärligt talat. Eller jag vill inte såra någon eller så, men jag ser du, inte. Du ser inte någon anledning till. Nej. Nej. Ja. Ja, nej, jag var klar där. Ja. Det jag hade emot det där äventyret var att det var tydligt övernaturligt. Jag tycker det är bäst när fantomen. Men var det verkligt eller var det en dröm? Det kändes så verkligt. Det här är ju övernaturligt. Ja. Det är ett ont föremål som har onda krafter. Ja. Mm. Kom när fantasy började bli en grej i Sverige tror jag. 95 kom det. Mm. Ja. Ja. Det, jag vet inte, det händer ju ibland i Lappen och superhjältehistorier så att det övernaturliga får slå igenom och vara faktiskt övernaturligt. Mm. Det är ett spöke eller det är det. Mm. Ja. Batman är ju numera massor av övernaturligt. Men den gamla goda tiden, 70-talet, när Batman var bra, då kunde det vara till exempel att han skurken ser kvinnan han har mördat och förlåt jag kommer till dig och så Batman tycker att han ser men han är inte säker. Ja. Och det finns en varulv
Och det är skrivet av Johnny Hazards Frank Robbins, tecknat av Neil Adams. Men där, och samma sak med Man-Bat. Där finns det ju en naturlig vetenskaplig förklaring. Man-Bat är ju inte övernaturlig. Jag tänker också på ett gammalt Spider-Man-avsnitt. Med Morbius, vampyren? Nej, där han träffar ett spöke. Och det visar sig i slutet att det är ett spöke. Är det... Nej, tecknat det är... av John Byrne. Mm-hmm. Så det är en polis som leder honom för att hitta någon, va? Det kommer jag inte ihåg. Så. Nej. Och i slutet så pratar han med en polisänka och då är det hans, den här mannen han har pratat med, det är hans foto som sitter och är död. Och så att han har jagat hans mördare helt enkelt. Och det är ju en spökhistoria. Ja. Jag är okej med övernaturligt i Batman eftersom han umgås med superhjältar. Ja. Men som sagt, 70-tals Batman var ju inte den aspekten jättestor. Nej. Utan där var han ju detektiven. Ja. Adams tecknade ju också Phantom Stranger som tillsammans med spökjägaren Terry, vad han nu hette, löste gåtor. Och Terry, men det här är ju inte övernaturligt, och Phantom Stranger, det finns mer mellan himlen och jorden, precis. I din filosofi. Teretio. Nevermind. Nevermind the bollocks. Yep. Här är slutet. Ha det bra, hörni. The geezers. Vi ses om en vecka. Hej då!